Lana Del Rey med Summertime Sadness i morgonpasset i P3. Martina och Kodjo och Hanna som är här idag, och klockan är redan 9:07. Yep. Vi har nu lärt oss det mesta om cirkuslivet, kan man säga. Det är ju en forskare som har tagit fram, alltså ni har hört den här teorin om den felande länken. Ja. Ni vet, apor börjar gå och sen hopp, skutt, och sen människa eller kromagnon och sen homo sapiens. Vi har också pratat med någon gäst om det. Ja, nu minns jag inga detaljer, så jag tar tillbaka det jag sa. Bara kör på. Ja, men det är inte omöjligt. Under 5 år. Nu är det du som tar tillbaks. Jag tar tillbaks. Ja, men under 5 år så har vi säkert någon gång avhandlat. Ja, jag vet, men jag minns inte. Men så här är det. Det är en forskare för, alltså grejen är så här, människan, vi har ju liksom, det är ju, den generella teorin är ju att apa börjar gå och shit, och sen sitter vi här och sänder radio. Men, apa börjar gå och shit, och sen sitter vi här i radio. Exakt så. Och, det är den generella. Ja, det är den generella darwinismen och alltihopa. Men nu är det en forskare, en genetiker som heter Eugene McCarthy, som tycker liksom, alltså, så här, visst, det finns ju så här grejer som, alltså, vi har ju jättemycket, jag tror det är väl 96-97% någonting som vi har i samband med, som vi har gemensamt med i våran kod, gemensamt med schimpanser. Ja. Men det finns vissa egenskaper som de tycker inte riktigt stämmer överens med apornas. Till exempel, bland annat då, det som sticker ut, om det som sticker ut att det finns hårlös hud på oss. Alltså det är så här, apor har inte hårlös hud, och det är konstigt. Och att vi har ett tjockt lager underhudsfett, det har inte apor, men det har vi. Och att vi har utskjutna näsor, det har inte apor, men det har vi. Mm. Och då tänker sig Eugene att det måste finnas något annat som ligger till grund för den här hårlösa huden, utstickade näsorna och det tjocka lagret av underhudsfett. Mm. Att vi anpassat oss? Nej. Utan sannolikhet, eller hans teori är då att någon gång, in a land far, far away, there was a monkey and a pig that fell in love. Nej. Kommer vi från grisarna? Nej. Att apa och gris låg med varandra. Nej. Utkom vi, människor. Men vi är ju väldigt lika grisarna också. Man opererar ju på grisar för att vi är så lika. Exakt. Man kan ju byta ut kroppsdelar mot grisdelar. Ja. Så det är vi ju inte... Grisinsulin hade ju min morbror när han var liten, fick diabetes. Det är ju mycket sånt. Det är väl 96%, det är jättemycket som stämmer överens. Rimligt detta. Ah. Jag är inte förvånad alls. Fast jag tänker ju någonstans alltså, så här, att man förminskar ju djuren, är ni med? Att en gris och en apel, fast å andra sidan, fan, det är väl... Det känns bara som ett konstigt, hur träffades de, dejtade de först liksom. Alltså det måste ju varit, det här var ju föregångaren historien till Romeo och Julia, känner mig ju på rak arm. Det är ju så, kärlek över gränsen har ju alltid förekommit, även om det är väldigt svårt och ibland traumatiskt och liksom man möts av mycket spott och spe. Men det jag tycker är konstigt är hur kan de föröka sig? Alltså en apa och en gris. Träffas, tänker jag, det är inga problem, man kan springa på varandra var som helst. Men jag tänker till och med, till exempel häst och åsna, när de får avkommer så blir de sterila. Häst och zebra blir också, de är ändå väldigt lika varandra. Ja, men det är liksom det, naturen sätter stopp. Har man kollat upp om det här än skulle kunna fungera? Det skulle kanske inte kunna. Eugene har ju fått hela världens forskarlag och genetiker emot sig i den här teorin. De säger att schimpanser och grisar är ju inte alls tillräckligt lika för att kunna få någon form av avkomma, så det stämmer ju inte. Nej. Men han står på sig. Skam den som ger sig. Ja. Men det är också sjukt. Jag undrar hur en grisschimpans bebis. Eller vad gullig! Gud vad gullig, jag vill ha en sån. Alltså, ni två. Jag ser framför mig en liten apbebis och en liten grisbebis, och så morfar ihop dem. Och fy fan vad sött. Alldeles len och lite. Ja, jag vill ha en. Vad sjukt. Oh, men jag tänker också så här, säg att då den här första grisschimpansbebisen och då människan förslagsvis. Och om vi är inne i så här Eugenes värld, så den första människan då. Alltså jag tänker att det måste ändå varit drygt så här på föräldramöten och grejer, och när man drar till dagis och har så här sin gris och sin apa med sig och bara, men det är mina föräldrar, och de bara, va? Men hur är du? Du är ju... Hur kan det vara din, är du adopterad? Bara, nej, alltså det är så att min mamma och min pappa träffades. Måste vara föregångare. Ja, men genetiska under är mina föräldrar. Vad är dina? Cirkusdirektör. Man bara, visst. Mot alla odds. Ja, fine. Gulligt. Ja, en grisschimpans bebis. Det vill jag gärna ha. Ja, men det vill bara skaffa en gris och en schimpans och kanske lite vin och mysbelysning och... Lite räkor. Lite räkor och sen är det klart. Lite ostron så att de blir lite allt som behövs. Hej där, Peg. Hej, monkey.
Out of Mind. Innan var det med Macklemore med Can't Hold Us i morgon. Passet till Peter. Jag slängde ett öga på... Ja, men nu är det ju jättekonstigt på sms'en. Är det sant eller är det osant? Är det osanningar som folk far med här nu? Vad är osant? Ja, men för det första så är det någon som har skickat in en bild på en isbjörn och en hund som gosar och leker. Och sen står det 8 months later. Och så är det en slags isbjörnshund som går på gatorna i en stad. Fuck man. Oh. Det är någon som har skickat en artikel också från Expressen. Åh oh, gud, jag kollar på den nu. Det ser ju för... Oh, men nyfödd gris ser ut som en apa. Ja, för det är någon som skriver att man ska söka på grisapa. Det är inte så gulligt som ni tror. Kram Sandra. Nej, verkligen inte. Finns det? Nu, det känns nej. Som att folk lurar mig. Nej, åh gud, vad illa. Nej, Stockholm. Jag vill ha inte alls så där jag hade tänkt mig när jag tänkte. Stockholm, han får folk att må illa. Men är det där på riktigt nu? Och är det en grisapa? Ja, men det är från augusti. Jag behöver nästan gråta. Det är från augusti 2008. Kolla när de håller i. Men så de har korsat en apa och en gris. Är det här ett skämt? Det är just det här som är mitt problem. Jag förstår inte om folk ljuger eller inte nu. Så här står det. Invånarna i byn Fingzhou i Ruping, Kina, har sett något som kanske ingen annan tidigare har fått se. En livslevande grisapa, eller åtminstone en livslevande gris med apansikte. Till skillnad från sina syskon, som är normala grisar, har den här lilla kultingen 2 tunna läppar och en liten näsa och 2 stora ögon. Eftersom den lilla grisens framben är kortare än bakbenen, hoppar den snarare än springer. Ja, men den är gräslig! Men ursäkta, men är det en gris där allt har gått fel? Det är inte att den ena föräldern är en apa, utan den ser konstig ut. Ja, men den levde bara i 5 dagar. Nej, men vad sorgligt. Och nu ångrar jag att jag mådde illa när jag såg den vid första anblicken. Förlåt. Nej, det här är så sorgligt. Jag vet inte vart jag ska ta vägen. Men alltså, de håller i den. Men sonen tyckte om den. Vår son gillar att leka med den, säger den där bonden. Och han stoppar oss från att göra oss av med den. Han ger den till och med mjölk. Ja, men det var ingen grisapa, det var bara påminner lite om apa. Det finns inga grisapor, barn. Gör inte det. Men Johan har ett förslag. Han skriver så här: "Hej, kan inte efterlysa en morfning av gris och apa från någon av landets grafiker som ändå sitter med morgonkaffe till några timmar till." Ni slackers där ute som inte har något att göra. Grafiker. Och gärna något som blir gulligt då, som man känner så här: någonting som man inte mår illa av att se. Ja, precis. För det har vi redan mått illa nu här. Det kan bli vår nya maskot istället för den röda pandan. Är den röda pandan vår maskot? Var inte det? Den röda pandan är underbar, den är i alla fall fin. Ja, jag kommer inte ihåg det heller. Under 5 år har vi haft många maskotar som har kommit och gått. Några lyckas, några dör. Det var maskotar från förr. Jag minns inte ens vilka. Farewell, red panda! Hello, pig! Monkey! Nu är den tråkig! Och den hårskalliga apan också. Ja, den nakna apan. Som mindre hade hår. Men vadå, var du kär i våran maskot, du? Bara lite kort kanske. Den nakna apan. Var det inte den nakna apan du ville ligga med? Jo. Ville. Han sa att hon ställer upp. Jaha, okej. Okay. Det var inte som att du var så här snälla. Utan det var mer om du trånar. Så ja. Ja, precis. Nej, jag var inte tvungen. Det var så att jag kände ett begär som inte gick att stå emot. Nej, jag gick att tygla. Lite vin, mysbelysning. Ja, naken apa. Smick. Monkey man child. Hello, monkey. Nej, jag vill inte det. Ta det lugnt nu, ni som sitter och pratar. Skit. Med era kaffemaskiner. Grafiker som sitter halvhjärtat. Jag behöver inte ligga med en apa. Gör en sån här gullig bild på en grishapa nu istället. Vilka var det som skulle göra det? Grafikerna. Slackers.
Daft Punk och Julian Casablancas med Instant Crush i morgonpasset i P3. Nu är det önskelåt här och då är det Josefin från Hook. Hook. Hej Josefin. Hej. Vart bor du någonstans? I Hook. Hook. Vart ligger det? Ja, typ 3,5 mil söder om Jönköping ungefär. Jaha. Du, det här är ju en... Du har några jädrigt starka anledningar till att önska låt. Och det här är en av dem. Att du flyttade för ganska precis ett år sedan. Ja, i söndags var det ett år sedan. Var bodde du innan? Jag bodde i Uppsala. Ja. Ja, jag har bott där hela mitt liv. Mm-hmm. Då är det en ganska stor grej att flytta till Hook. Ja, 40 mil ungefär. Varför Hook? Ja, för att jag träffade kärleken. Så ja. Att, ja. Då får man ju offra sig, tänkte jag säga. Nej, inte offra sig, men ja. Ja. Men kan man väl så kalla det? Men är det inte så att du blev tillsammans med honom bara för att han bodde i Hook? Nej. Nej, okej. Nej. Fast att det inte är men, sån grej. Det är inte Hook. Hur har det här året varit då, i Hook? Det har varit väldigt bra. Ja. Det har hänt väldigt mycket. Vadå? Ja, till exempel att vi ska ha vårt första barn. Grattis! Ja. Grattis! Tack. Är det så att barnet ska komma vilken minut som helst? Ja, det var ju beräknat i söndags också, den första. Så att det är, ja. Är det sant? Så du har gått över nu? Men det är första, ja, just det. Då kan det ta tid, va, eller? Har jag förstått. Ja, det vet väl Martina, kanske. Ja, det kan. Det är väl kanske vanligt att man går över tiden med första barnet. Men ja, har du känt av någonting, eller? Ja, jag har haft sådär sammandragningar och grejer typ 1,5 månader. Jaha, okej. Okay. Du har känt så länge. Men är ni, så här, är ni moderna föräldrar som vet vad det blir, eller kör ni lite traditionellt och bara det kommer ut något? Bara det kommer ut något. Mm. Har ni, vad är det för namn som ligger på förslagslistan? Vi kallar den Karl Astrid. Bara för att vi inte vet vad det är. Ja, så ni valde något riktigt gulligt. Mm. Nej, så det är väl Vera eller Zacharias tror jag som är det som står högst på listan. Zacharias? Ni har inte funderat över Kodjo? Kodjo, nej. Det är ditt namn. Nej, jag älskar henne. Nej, det har vi inte. Nej, det är ditt namn. Det är kan fan inte någon annan. Jaha, ja, men då är det verkligen så här bara att gå och vänta. Du har packat väska och går bara och vänta på första signalen, eller? Ja, precis. Hur känns det då? Är man nervös eller är det bara så här, kom ut, Karl Astrid? Alltså, det är jättesvårt. Man liksom, jag tror inte att man har fattat det än förrän, alltså, nej. Det är någonting som är där inne och rör på sig, liksom. Ja. Men sen så, nej, jag vill ju bara att det ska komma så att man får se vem det är. Ja, precis. Och vad spännande att se vem det är. Kul! Ja. Mycket roligt framför dig. Mycket jobbigt då, men det behöver inte prata om nu. Hörru du, vi ska alltså fira allt detta då med en önskelåt. Ja. Nu ska vi se, så det känns som att jag har glömt någonting. Jo, din mamma har ju fyllt år också. Skulle vi också få med i den här önskningen, eller hur? Ja, precis. Igår eller i förrgår? Nej, hon fyllde också den första. Så det var Mikkel som var den första där. Ja, Mikkel förlägger allt till den första. Du vill höra Dropkick Murphys? Ja. Varför vill du höra just den låten? I'm shipping up to Boston. För att det är min och Emils låt. Vi var på en 40-årsfest förra året och då båda blev så här, första gången vi hörde den, då blev bara så här, shit vilken jävla bra låt. Så att, ja, och jag är så här, blir peppad av att höra den. Så jag tänkte, det är en bra låt för att peppa upp inför ett maratonlopp. Ja, precis. Hoppas det kommer igång nu då, när du hör låten. Ja, verkligen. Lycka till. Lycka till, ja. Ha det gott, Josefin. Tack. Nej, tack för ett jättebra program. Tack snälla. Tack. Hej. Hej då.